Satkriya är en pranayama inom kundaliniyogan. Pranayama betyder andningsövning eller meditation. Och satkriya, säger man, är den optimala yogaövningen. Om du bara kan göra en yogaövning per dag, så gör den här. För den påverkar hela fysiken, hälsan, välmåendet, energin, det mentala måendet. Och det handlar om att vi höjer energin i kroppen. Man kan ju se sig själv som kropp och sinne, men också som en energikropp. Och när vi höjer vår energi så påverkar vi välbefinnandet på alla områden i vår fysiska kropp också, och mentala kropp. Och har man lägre energi så kan man ju känna sig tung i kroppen såklart. Man kan ju också känna sig med skuld och skam, oro och rädsla. Och höjer vi energin så kan vi också påverka vårt mående så att vi känner mer glädje, tacksamhet, frid, välbefinnande, harmoni. Och den här är jätteenkel att göra. Jag kommer bara instruera den, så får du göra den själv sen. För jag kan inte instruera och göra den samtidigt. Men jag ska visa alla steg. Men du kan göra den varje dag om du vill, eller när du kommer ihåg. Men du behöver inte göra den länge, utan jag brukar göra den 3 gånger på rad. Jag kommer visa hur vi ska göra. Och det tar bara ett par minuter, beroende på hur länge du sitter och andas i den här övningen. Och i början när man är ovan så kanske man bara gör en 10-15 andetag gånger 3. Eller sen när du blir mer i. Att du känner att du får in tekniken och känner att det här går lättare för dig. Då kanske du sitter i 50-100 andetag, vad vet jag. Men det är lite olika på dagsform hur länge jag själv orkar sitta också. Och låt det inte bli för utmanande, utan hellre så att det känns någorlunda bekvämt för dig. Men det är lite utmanande att göra den här. Det är det verkligen. Jag vet inte om du känner till chakrarna. Men vi har ju, sägs det, 7 chakran i kroppen. Varav det lägsta, det nedersta. Jordchakrat är då vid svanskotan. Vid sätet alltså. Och påverkar hela nederdelen av kroppen. Och sen har vi det andra chakrat som är vid sexualchakrat. Vid underlivet. Det tredje är solarplexusmagen. Det fjärde är hjärtat. Det femte är halsen. Det sjätte i tredje ögat och det sjunde på toppen av hjässan. Och vi vill alltså driva upp energi nu. Vi vill driva upp den. För när den är liksom stagnerad där nere så blir det liksom tungt på flera områden i livet som jag nyss sa. Så vi vill driva upp energin och få ett flöde. När vår prana, som också kallas, livsenergin kallas, eller chi som man säger i en kinesisk lära. När vår chi eller prana börjar röra sig så liksom börjar vi må bättre också. Och vi vill ju höja vår frekvens nu. Så tänk dig att du ska driva upp den här energin. Och för att få igång den så kommer vi använda magen. Så kommer pumpa med magen. Alltså så att du verkligen ser att den rör sig. Kommer du inte göra det på mig, men alltså man ser att den rör sig och den pumpar fram och tillbaka min mage. Tänk att det här magen nu då, så pumpar den in, ut. Pumpa jättemycket. Så den här, du ska se på magen att du gör det här. Den ska liksom jobba. Och den är liksom, ska dra igång den här energin uppåt. Och så, det är så vi gör när vi gör andningsövningen. Vi pumpar med magen med varje andetag. Och vi andas kraftfullt genom näsan. Jag kommer att visa alldeles snart. Men efter att vi har gjort de här andetagen nu. Hur länge vi nu orkar sitta. Vi säger att vi sitter 15 andetag eller 50, spelar ingen roll. Men efter att du har gjort det så kommer vi att andas in. När du känner att du, nu har jag gjort min sista gång, då andas du in och så håller du all energi inne. Förstår du? Du har pumpat upp energin. Du andas in och håller all energi inne, för du vill liksom trycka den uppåt. Upp längs ryggraden, upp genom dina chakran. Och för att trycka den så behöver du använda lås, som vi kallar det inom yogan. Rotlåset. Och det är då att man kniper med bäckenbottenmuskulaturen, med urinmuskulaturen och även slidan, om du nu är kvinna. Men förstår ni att man trycker med alla de där musklerna där nere och trycker upp energin. Så vi gör andningen, pumpar med magen, andas kraftfullt genom näsan.
när vi känner att nu var det sista gången, då andas du in, håller andan inne och pressar med de där musklerna där nere. Och tänk att du pressar ihop musklerna, drar ihop dem och drar dem lite uppåt i kroppen. Så inte bara pressa ihop utan dra lite uppåt. Tänk att du pressar ihop musklerna och drar dem lite uppåt. Mm. Och sen när du känner att du har hållit andan så länge som det funkar för dig, då bara andas du ut. Slappnar av en stund och känner hur energin bara får flöda. Den bara så, det bara virvlar. Sansa dig, stilla dig, för det kanske blir lite yr och så. Och så gör du den 2 gånger till. Så tekniken är den här pumpningen med magen, in, ut, in, ut. Men vi ska också använda armarna och händerna, för vi vill rikta, vi vill dra upp energin genom ryggraden. Så vi vill rikta den, och då, ska vi se om det syns i bild, kanske inte jag ska. Jag visar hur jag gör ovanför mitt huvud. Jag för ihop pekfingrarna. Det är så, nu är det lite bi där. Pekfingrarna blir min riktning. Och så flätar jag ihop tummarna och andra fingrarna. Och sen sträcker jag det här ovanför mitt huvud. Och jag är lite svårt. Jag är lite stel här. Men om du är vig så dra på så att du sträcker ordentligt. Sen om du kan så tryck in armarna mot öronen så att det liksom täpper igen. För som vi tänker att vi riktar energin uppåt. Vi täpper igen så att den bara flödar upp. Så kommer vi sitta. När vi gör andningsövningen. Och när du håller andan och trycker på med bäcken mot den muskulaturen, det här rotlåset. Sen när du andas ut och släpper du ner armarna igen. Vilar och återhämtar dig. Och så gör du det 3 gånger till. Jag kommer nu visa hur det ser ut en gång. Och sen gör du det här i lugn och ro själv 3 gånger. Varje dag. Eller när du känner för det. Satkriya. Så ser det ut. Lycka till. Har du några frågor så skriv det i kommentarsfältet så ska jag se om jag kan svara om. Men prova den. Och varje gång jag gör den så påminner jag av hur lättheten bara flödar till. Hur jag känner att min kropp känns lättare, men sinnet också känns lättare. Det känns som liksom hela min aura expanderar.